På vår tredje låten. Rör mig istället heter den. Ska vi vänta på att Anton sätter igång syntarna. Kallt ute, som syntarna har legat i bakluckan på en bil hela natten, så de stämmer ur sig rätt så lätt, men så vi Anton fick stämma dem nu bara. Rör mig istället.